när Karo liksom vill att jag ska äta så blir jag väldigt frustrerad. För jag tycker inte att det är något med henne att göra. Liksom. Hon har ett eget liv. Hon ska inte behöva liksom se till att jag ska äta. Och i alla fall när hon ber mig att äta så blir jag blir väldigt frustrerad. Då, för jag vill inte att hon ska lägga sig i för mycket. Så ja, jobbigt är det. Om hon inte äter så påverkar det mig. Då vill inte jag äta i vissa fall. För då känner jag att nej, om jag äter då kommer hon tycka att jag är tjock. Vilket har varit förut. Hon har till och med sagt det. Förut att det varit så att hon ville se mig äta för att då blev hon mätt. Alltså, jag vet inte, ibland ger man bara upp. Ibland så, jag har sagt till henne vissa gånger att okej, svält ihjäl då, fan hoppas att du dör. Men sen så blev jag så nej. Vad har jag sagt för någonting? Det är som en goda. Sådär. Vad är det saltiga? Vad sa du? Väldigt saltiga. Mm. Det är inte kul. Nej, men du måste ändå fatta att det är ganska jobbigt. Jo. Eller ganska. Nej, jag kan inte fatta det jobbigt, för jag tycker inte det är jobbigt att äta. Nej, så men jag kan du kanske kan tänka det in. Hur jag kan, men jag vill inte. Alltså, det är jobbigt att se dem fara illa. Just det här destruktiva beteendet är det som jag tycker är värst. Och att hon inte tycker att hon är värd att må bra. Det är tufft. It's cold around me. The night is young. The sun has fallen. And I've become the lonely one. The moon is dancing up among the clouds. Min blogg är rätt så personlig. Nästan alla som läser vet typ allt om mig, känns det som. Det är ett sätt för mig att uttrycka, eller så använder jag liksom min digital kamera och bara sitter och pratar ut allt jag tänker och känner. Det kan vara precis som vad som helst, skolan, ångest, alltså vad som helst liksom. Men ofta så skriver jag ut det på bloggen, men det är så ett sätt för att avreagera mig liksom. Så jag tycker det är skitskönt. Sätt på ugnen. Ja, det har gjort. Värm mjölk och smör. Mm, håller på. Smula ner jästen. Mm. Slå om mjölken och tillsätt sedan. Var noga att det inte tar för mycket mjöl. Du, kanske en lite stor skål. Det var det enda vi hade. De andra var för små. Jag bor här tillsammans med min mamma, hennes nya kille Stefan och vår hund Tappe. Baga Bert. Jag kan säga att jag är jätteglad att hon överhuvudtaget går i gymnasiet. För det har varit så upp och ner och hon skulle inte börja gymnasiet, ingenting. Och redan då i 8-9 så var hon så trött på skolan. Och jag är jättenöjd om hon går ut med godkänt. Om hon inte blir godkänd i alla ämnen heller. Man kan inte smuka sig fram. Ingenting. Även hade du en pass extra. Hon kanske måste kallna lite mer. Men det var gott med mandelmassa nu. Mm. Jag tror jag kan få in mig liten till. Jag tror att många ser mig som väldigt glad och typ sprallig. Men det är jag också. Och jag är alltid glad. Fast på insidan ska jag känna mig ledsen och typ osäker. Och jag är jättesvårt att lita på folk. Men det är nog mest bara för att pappa sviker mig så många gånger. Det är jätteskönt att typ få komma och träna. För då typ tänker man inte på någonting annat. Och så var man med alla kompisar. Så.
Så det är jättekul. Och sen är det jätteroligt att tävla. Så vi tränar ju typ på ett program i ett år och sen visar upp det 2 gånger och sen får vi ett nytt. Så folk tycker ju typ att man är dum i huvudet som går på den sporten och kan inte förstå det roliga. Men alltså när man väl får tävla och alltså och speciellt att typ få gå ut på mattan med verkligen sina typ bästa kompisar. Det är jättestort. You took my hand, you showed me how. You promised me you'd be around. Uh-huh. That's right. I took your words and I believed in everything you said to me. Det är lite papper som man måste lämna in innan den 9:e, eller om det är den 10:e varje månad. Lite personuppgifter, så jag får hjälp med hyran. Den här skulle jag ha original på, eller hur? Mm. Ja. Vem ska ha dem? Vad den heter? Servisk. Man kan nog säga att jag har lite mer pappersarbete än vad andra 18-åringar har. Jag måste spara räkningar och kopiera massa viktiga papper som jag går och lämnar till SOS en gång i månaden för att jag ska kunna få hjälp med räkningarna. Det är mycket faktiskt att hålla reda på. Hur gammal är jag nu? 7 månader. 7 månader? Mm. Okej. Okay. Men sen vet ju jag, för vi pratar ju en del, så att jag vet ju att du och Magnus separerade. Mm. Hur gammal var Felice då? Hon var 4 månader, det var då vi flyttade. Alltså nu är vi ju tillsammans fram och tillbaka lite sånt där. Mm. Det är liksom inte riktigt bestämt om vi är tillsammans eller inte tillsammans. Mm. Så att just nu så står det lite och väger om vi ska vara ett par. Mm. Så. Ja, precis. Ja. Att han är ju alltid Felice, pappa. Ja. Det, vi bråkar ju sådär parbråk. Mm. Jag vill ändå jobba kanske. Mm. Det är tråkigt att jag och Magnus har svårt att hålla sams, men det är viktigt för mig. Dels för att jag själv inte hade någon ska man säga, riktig pappa, någon biologisk pappa som fanns här för mig när jag var liten. Och det har jag saknat jättemycket. Så det är viktigt att vi håller ihop på något sätt. Mycket för Felices skull. Och självklart så vill vi att det ska funka mellan oss också. Även om det går upp och ner ibland. Vad står det? 8280. 8 kilo och 2 hekto 80 gram. Okej. Okay. Vad stor hon har blivit. Hon är väldigt stor. Det känns som jag har typ kontroll över allt jag får i mig. Så här, om jag äter liksom frukost, lunch, mellanmål, middag, mellanmål så har jag liksom ingen direkt koll hur mycket allting är. Så ja, det är lite svårt att förklara, men det känns så här bra på ett sätt. Att jag liksom kan klara mig från att äta frukost, lunch och äta så här lite. Det är liksom så här, yes, jag klarar något i alla fall. Liksom. Hur många kalorier brukar du sätta i dig? Har du koll på det? Om dagen. Mellan 550 till 670. Ja, jag har stenkoll alltså. För jag tycker det låter rätt så mycket. Hej! Hur är det med dig då? Det är bra, jag är jävligt mätt bara. Har du ätit? Ja, en hel köttfärsbiff. Och en halv potatis, yes! Nej, men jag blir mätt sjukt fort alltså. Jag har faktiskt pluggat lite idag, jag har varit duktig. Jag har ju, heter det... idrottsskademassage. Ja, just det. Sen ska jag till skolsystern. Mm. Hälsa på mig. Ja, men ja, jag tycker du borde gå dit. Aldrig. Hon är jättesnäll. Hon är så här jätteförstående. Du kommer älska henne. Jag älskar henne jättemycket. Eller inte alltså, älskar henne, men du förstår henne. Jag tycker om henne jättemycket. Jag har gått hos min skolsyster från andra dagen jag började 3:an. Och det är någon gång i augusti, så det är ungefär ett halvår nu. I början när jag träffade henne så var jag lite reserverad, för jag har alltid haft svårt att öppna mig. Men hon har liksom haft, vad ska man säga, verktyg som har gjort att jag liksom har kunnat öppna mig. Sådär. Så jag har tyckt om varje gång att gå dit och prata med henne. Det har inte gillat annars liksom. Så jag tycker hon har varit riktigt bra. Jag tycker om henne jättemycket. Blir man något om man inte är som alla andra? Jo, det är klart man blir. Syns man då?
Ja, man syns väl mer. Liksom om det är någon som liksom, ja, men ska klä sig helt annorlunda än alla andra i mängden, liksom, då är det klart man, oj, sådär. Är det det du vill uppnå då? Nej, när du... Nej, men när du beter dig så att de tycker... Ja, men alltså, jag menar, det är inte så att jag går runt och klär mig annorlunda för att folk ska se mig. Nej. Det känns ju bara till besvär hela tiden, så... så det känns också som om, eftersom jag har min ätstörning, så känns det också som om... De vet ju inte heller vem jag är utan den. Eller? Så du tror att de är ihop med dig för att du har en ätstörning? Ja, jo, men det känns lite så. Det känns jättedumt att säga, men det känns lite så. För det känns så här, ja, men sen när jag blev frisk, då har de ju ingenting liksom att typ oroa sig för. Jag vet inte ens om de gör det, men då har de bara, okej, men nu mår jag ju bra. Nu behöver vi inte vara med henne, vi bara vara med henne för att vara snälla liksom. Så. Ja du, hur gör vi nu på fredag? Följer du med eller följer du inte med? Alltså jag vill följa med, men som sagt, jag måste... Eldprover kommer idag efter jag ätit. Vad sa du? Eldprover kommer idag när jag ätit. Mår jag illa då också, du vet inte fan alltså. Så jag mår illa direkt efter jag ätit. Det här är något för dig, Jos. Dark Angel. Nej, den gyllene frun. Ja, eller hur? Kan inte någon bara hyra en bartender hem till mig? Vadå? Varför köper du bara klassiskt? Till Maxi så kan det inte vara så. Men ska du blanda värsta drinken? Kör bara någonting. Det är gott. Nej, men alltså, det kommer inte bli gott när du blandar ändå. Så länge det Vänta. Nej, men inte köra typ vodka. Ska du inte köra en gul snö? Vodka med ingen aning. Det där kanske man kan kolla upp vad det är. Så här på Googla. Då börjar värsta nedstämningen sen när du väl dricker den. Då bara, alltså vad händer med att dricka rent, spy tidigt, åka hem och sova? Sånt väckte man ifrån när man var 14. Mina vänner är verkligen allting för mig. Och vi är allting tillsammans. Festar tillsammans och tränar tillsammans. Och de är väldigt ofta här. Så jag tror verkligen att vi kommer vara bästa vänner hela livet. Nightingale, sing us a song. Of a love that was beloved. Nightingale, tell me your tale. Was your journey far too long? Does it seem like I'm looking for? Alltså det känns bara rätt när man är med någon annan. Jag tror att vi kommer att vara tillsammans. Hela livet tror jag. Åh! Okej, jag känner typ att jag vill börja grina. Den är så... Sen gjorde vi slut, för Monica tyckte jag slutade älska henne. Vi gjorde slut för att Magnus var elak och att han drack för mycket.